vänder sig. Vi ser att komma här. Ja. Då kör vi om. 3. Och Thea. Mycket bra. Håll det tempot. Härligt! Mycket bra! Bra tempo, Thea. Jag har kontroll över det. Härligt! Jonas, behöver jag filma från sidan eller? Ja. Behåll detta hela vägen, Thea. Riktigt bra. Bra, Thea. Bra. Kör den taktiken hela vägen, Thea. Var dit igen. Yeah.
Härligt. Härligt. Mycket bra, Tia. Bara mål på. Bra, Tia. Kom igen. Härligt. Härligt! Riktigt bra tempo, Tia. Kontrollerat och bra. Härligt. Bra, Linda. Och kör på. Bra, Martin. Härligt. Bra. Riktigt bra taktik, Tia. Härligt. Och ta in luft och kör igen. Yeah.
Och Thea, kom igen nu. Härligt! Bandas, Tia. Vad ställer upp? Håll in där. Bra, Tia, kom igen nu. Härligt! Riktigt bra. Det är nu vi maler på. Härligt. Ställ upp, Tia. Upp och ta in luft. Du är närmare nu än någonsin. Kom igen. Två till. Kom igen. En till. Härligt. Härligt!
bra. Riktigt på, Tia. Kom igen nu, Tia. Sista nu, Tia. Det är detta vi tränar för. Kom igen nu. Hela vägen nu, Tia. Kom igen nu. Bra. Bara snabbt. Bara påat. Härligt! Grym, Tia. Fan vad grym du är. Ska vi filma vikterna?